Spänningen i lokalen är ju olidlig, som han sa, Harrison. Jag känner mina svallningar i knäna. Det darrar liksom nu upp i hela mig här. Jag har precis innan här fått nämligen ett meddelande i öronsnäckan. Nu ligger de klara, bidragen till årets Melodifestival. Och med oss ikväll så har vi ett av de tävlande bidragen. Och det är ingen mindre än Lars, jag har jag Johansson och Kiki Ri. De kommer här. Jajamensan, en applåd va? Jaha, Lars, jag har jag Johansson, så kallas du. Ja, just det ja. Jaha, ja. Jag har förstått att du har hämtat vissa influenser ifrån olika... Ja, det är ju det här senaste modet då från Japan som vi har tagit till oss va. Det är ju det här med en klusis i käring va. Och så får vara som en vill sen. Ja, men det är ju underbart. Och detta har ni då lyckats kombinera med hembygd och lite ylleromantik. Jaha, ja. Jo, vi tänkte det var dags att slå ett slag då för landsbygden, va? För oss är det ju stad, va? Det är ju nattlivet i Tranås då som vi... Det är nattlivet i Tranås. Och bidraget som ni ska framföra heter ju faktiskt också Tranås hotell. Då får jag lämna över ord och bild till Kiki D och Lars. Jag har jag Johansson! Det pockar på något här på gång. Jag känner så mitt hjärtas sång. Bo på hotellet här i stan. Det är så ibland man känner i sin kropp som en brand. Man blir ju lite knasig min sand på Tranås hotell. Du vet det brukar gå rätt till på Tranås hotell. Där blir det kaffe och bingo och bra. Inside.